Jag heter Andrea och är rekvisitör. Vi befinner oss i Nyköping och 1500-tal, mitten på 1500-talet ungefär. Vi är tre personer på vårt team, rekvisita-teamet. Så då har vi en som är på kontor och sen två som är på inspelning och riggar alla scenerna och bygger upp scenografin tillsammans med fotografen. Jag heter Tobias Andersson och jag är B-fotograf på den här sessionen. Så jag handlar om andra kameran. Allas roller är ganska flytande. Jag och Alex har ju hand om i princip all teknik. Så vi har hand om kamera, ljus, ljud, alltihopa. Jo, men när man ljussätter såna äldre typer av serier då, så får man ju tänka på att kanske vi kör ju väldigt mycket brasflickor så där, förstärka brasor och förstärka ljus, levande ljus. Så mycket sånt gör vi. Och sen är det lite så där, största utmaningen tycker jag är att man får inte använda sig utan att, liksom, lampor i bild. Så att då får man fejka allt på det sättet, så då får det bli mycket levande ljus och mycket brasflickor istället. Vi spelar in på ganska väldigt gamla platser och gamla slott, men de är ju öppna för allmänheten, så ofta är det mycket el installerat. Så det är mycket jobb med att täcka alla element och lampor till exempel. Idag har vi liksom fyllt hela stället med murgröna för att täcka allt. Liksom. Kanderade äpplen skulle vi kanske kunna köpa, men tiden det tar att hitta ett ställe och hitta tillräckligt många för en sån här inspelning, Det har vi inte tid med, så därför lackar jag med golvlack. Det roligaste är ju att få vara på alla de här fantastiska platserna. Så det är ju lite som en tidsresa.